Då skulle jag vilja säga välkommen till Annika Borg. Annika har sin bakgrund som präst i Svenska kyrkan och teologidoktor i tros- och livsåskådningsvetenskap. Hon har disputerat på en avhandling som heter Kön och bibeltolkning. Men nu så är hon främst verksam som skribent, författare, föreläsare, radiopratare och universitetslärare. Och förekommer ofta i den debatten. Och vi har bjudit hit henne för att prata om bilden av humanisterna. Varsågod. Jaha, man får välja var man vill stå här. Är det så? Är det så? Eller vill ni? Jag tror jag står här faktiskt. Ja, så. Jag är glad för inbjudan att få vara här och tala om bilden av humanisterna. Nu har ju min bakgrund redan blivit avslöjad här, om det är så att ni inte redan känner till den. Så att det är ju mycket utifrån mina reflektioner inifrån Svenska kyrkan som jag kommer att presentera. Hur jag ser på vilken bild som förmedlas av humanisterna och hur man ser på humanisterna överhuvudtaget inom Svenska kyrkan och vilken bild man därifrån kommunicerar ut. Och jag tänkte göra så här också, eftersom den här dagen handlar om kommunikation eller det här mötet, så tänkte jag också sticka in små tips möjligen i det här jag ska säga. Jag kunde haft lite tips också kring den här filmerna som ni har gjort, men kan ta det privat sen med dig, Christer. Ja, jag förstår det. Jag tänkte så här att jag talar till ungefär 10:30, någonting sånt. Nu är jag ju präst och vi kan ju prata hur länge som helst, så att jag ska liksom inte göra det då. Och sen tänkte jag att vi kan kanske tillsammans diskutera. Det kan komma upp frågor eller synpunkter eller saker som jag inte berör här som ni är jättenyfikna på. Så kan jag, vi väl låter det bra? Är någon som är emot? Nej? Härligt. Jag tänkte ta upp lite kring, jag tror att för att förstå bilden av humanisterna, och jag tror att det är många av er som har mött från kyrkliga representanter och Svenska kyrkan, som ju är en enormt stor organisation. Det tänker man inte kanske alltid på, att det är en organisation med 6,5 miljoner medlemmar och en kyrka i lyxklass som man tänker globalt när det gäller ekonomiskt till exempel. Man har massor av pengar i Svenska kyrkan och man når ut över hela landet. Man är också väldigt intresserad av att opinionsbilda kring en rad olika frågor. Så man är en påverkansfaktor, inte minst partipolitiska frågor. Man är en påverkansfaktor i det svenska samhället. Och den bild man förmedlar av olika företeelser får naturligtvis ett genomslag. Och som ni ju säkert har erfarit så är ju mångfald en viktig fråga för Svenska kyrkan. Men inte just när det gäller humanisterna, ingår inte riktigt i den mångfalden då. Eller sekulära humanister eller ateister som man ju talar om inom Svenska kyrkan. Och det här är ju liksom, jag tänkte vidga perspektivet lite grann till varför det har blivit, som jag uppfattar det, en väldigt negativt förmedlad bild av humanisterna, både i det kyrkan för ut, nu generaliserar jag, kommer att ta exempel sen också, men också internt att det finns, att humanisterna och du, Christer, kan ju ibland nästan vara ett skällsord i den Svenska kyrkan, och det är ganska märkligt liksom hur det har blivit så. Och varför det har blivit så. Så därför tänker jag liksom ge en viss, en större bild av det hela, så som jag ser det. Därför det är verkligen märkligt, för alla präster i Svenska kyrkan har lång akademisk utbildning. Väldigt många av oss har studerat i Uppsala, post-Hedenius, det vill säga under Anders Jeffners tid. Väldigt många av oss har gjort det, och med hans liksom legacy, där den vetenskapliga approachen till religion var någonting fullständigt självklart, för det går ju att ha en vetenskaplig approach till religion. Det vill säga att studera religion som fenomen på olika sätt, historiskt, eller studera bibeltexter eller den hebreiska, judiska bibeln eller Koranen för den delen, utifrån litteraturvetenskapliga och hermeneutiska teoretiska verktyg och utgångspunkter. Det går ju att göra det, och det är ju det man gör i de teologiska och religionsvetenskapliga studierna. Så därför är det ganska förbluffande att samtalet har tagit en sån vändning i offentligheten som det har gjort under de senaste åren, som jag uppfattar det. Ett exempel på det är ju när Lena Andersson skrev en väldigt uppmärksammad krönika eller kolumn i DN om Dunbalsterteologi. Kommer du ihåg det?
Ja. Där hon efterfrågade lite tydligare svar från ärkebiskopen, den nuvarande då blivande Antje Jackelén, och överhuvudtaget från kyrkans ledning kring de teologiska frågorna. Vad är det man, hur tänker man? Hur ser det teologiska arbetet ut? Så uppfattar jag att hon, jag uppfattar att det var det som var hennes fråga. Och det här utlöser då inte något vidare teologiskt samtal, utan med någon slags pajkastning där de som inte förstår att det här med liksom att ha enkla svar på saker och ting, de förstår inte djupet i teologin. Och för mig då så är det här ett ganska främmande sätt att resonera teologiskt, eftersom teolog har man ju ansvar för att visa hur man arbetar teologiskt, hur man får ihop det eller hur man inte får ihop det. Och det är liksom ett symptom på en väldigt defensiv hållning som Svenska kyrkan har i förhållande till kritik. Religionskritik är ett skällsord nästan. För man är kritisk till religion för att man inte förstår. Det är liksom någon slags huvudargumentation. Man förstår inte religion, man förstår inte liksom värld. Man har inte upplevt, det fattas något liksom på något sätt inom en människa som inte kan ta till sig religion. Och det blev väldigt tydligt i de svar som hon fick, inte från alla men från många. Den kritiken som Lena Andersson framförde kring att vi behöver mer teologisk reflektion, vi behöver liksom förklara vad kristen tro är för någonting, den förs också internt inom kyrkan. Så det är inte bara någonting som kommer utifrån till kyrkan, utan det förs även internt. Och svaren är ganska liknande där från det, så att säga, maktskiktet inom Svenska kyrkan. Jag ska återkomma till vilka det är eller vad det är för någonting. Det vill säga att det finns inga enkla svar på dessa komplexa frågor. Men det är ju liksom kanske inte någon som efterfrågar det heller. Något entydigt svar, så här ser Gud ut eller så här fungerar allting, punkt. Utan det som efterfrågas är väl att visa, redovisa intellektuellt hur man kommer fram till sina olika slutsatser. För det gör vi. Vi drar ju olika slutsatser om tillvaron utifrån olika premisser. Och att på något sätt visa hur kom jag dit. Men det är inte så populärt att föra den typen av teologisk debatt idag. Inom kyrkan när man ställer de frågorna, men vad är en kristen identitet för någonting? Då är det någon, hallå, kan vi ringa in det lite här? Har det överhuvudtaget? Eller är det bara liksom, är det allt? Är en kristen identitet precis allt? Eller finns det någon form av kärna? Det är ju ett skällsord, en kärna i den här postmoderna tiden som vi lever i. Och då får man höra att man är trospolis till exempel. Och för mig då med feministisk, liberalteologisk bakgrund, så blir det väldigt motsägelsefullt att bli utmålad som trospolis. Men det blir man. Och alltihopa detta hänger samman med, tror jag, eller det här är ett uttryck för en utveckling som har pågått kanske under de senaste 15 åren. Det har ju varit en väldigt dramatisk tid i Svenska kyrkans historia där man har separerat sig från staten, som man har varit en del av tidigare på ett helt annat sätt. Man har ju varit en myndighetskyrka på ett helt annat sätt än idag. Och det här drevs ju av krafter inom kyrkan också, så det var ju inte bara liksom ett politiskt beslut, utan man ville ju ha en separation. Man ville vara en fri, lycklig och fattig kyrka. Nu blev det ju inte, kanske inte riktigt så, i alla fall inte fattig. I det här så fanns ju naturligtvis också olika typer av teologiska vägval. Alltså, vad gör man nu då när man ska vara en fri, lycklig, fattig kyrka med massor av engagerade medlemmar år 2000? Vad gör man då i en så sekulariserad tid som vi lever i? Där religionen faktiskt är, alldeles oavsett vad en del säger inom Svenska kyrkan och även en del religionsforskare, så är faktiskt religionen på väg ner. Vi ser ju väldigt mycket liksom hur den är aktiv i världen, men faktum är att människor blir ju mindre religiösa om man tittar liksom generalisera. Vad ska vi göra åt det? Vad är vårt existensberättigande? Hur ska vi teologiskt förhålla oss till att människor inte är så intresserade av det här, kanske? Även om de är med i kyrkan så är det mer av kulturarvsskäl. Hur ska vi hantera det? Det är liksom den frågan som ligger under. Och då har man liksom gjort ett slags vägval i det. Där man inte har... Och när jag säger man och pratar om maktskiktet, så pratar jag om det formella maktskiktet inom Svenska kyrkan. Det vill säga de som har makt i kyrkomötet, de som har makt i kyrkostyrelsen, som är liksom den överordnade styrelsen, de som har makt i biskopsmötet och de som är biskopar. Det är liksom det formella maktskiktet som jag talar om.
Där har man liksom gjort ett slags vägval och tänkt att det blir bättre om vi religiösa håller ihop, om jag ska förenkla det. Därför då blir vi en kraft i samhället. Och det här med att religionen ska påverka politiken och religionen ska påverka samhället, det är liksom lite ny, på ett plan nygamla tongångar, men ändå nya tongångar inom Svenska kyrkan. Att helt plötsligt så ska man liksom vara en samhällsaktör på ett annat sätt än man har tänkt på sig själv tidigare. Så att istället för att göra ett vägval där man kanske skulle kunna tänka att men nu lever vi i den här tiden, tiden förändras väldigt mycket, kanske man kan bli mer tydlig som kristen kyrka. Ett tydligare alternativ. Inte i den meningen tydlig stockkonservativ, utan vara tydlig med vad man tror på. Ge sig in i diskussioner där man tydligt visar vad man faktiskt menar med uppståndelsen eller vad det nu kan vara för någonting av de här mer knöliga sakerna vi kristna har att förhålla oss till. Så har man gjort ett helt annat vägval. Man har gjort ett vägval, vi religiösa ska hålla ihop. Och då tar man ju liksom inte hänsyn till att det här med religion är ju inte en sak. Vi ser ju saker och ting väldigt, väldigt olika inom olika religioner. Det finns olika skikt inom olika religioner, olika riktningar och så vidare. Så att istället för att föra dialog med den sekulariserade samtiden så skräms man av den. Och humanisterna, som jag ser det, är ett uttryck för det man är riktigt orolig för, faktiskt. Människor som inte då, nu definierar jag det här i negativa termer, jag vet att ni tycker om det, men utifrån ett kyrkligt perspektiv, som inte tror på Gud. Det är liksom hotet, istället för att se att det finns så enormt många gemensamma värderingar i detta. Och de allra flesta av Svenska kyrkans medlemmar har ju en livsåskådning med en rad olika ingredienser, bland annat sekulärhumanistisk skulle jag säga. Christer och jag skrev en artikel om det 2011 i DN, där vi väl tyckte att vi var verkligen så där ödmjuka och dialogiska och ville göra upp med det här att man liksom målar ut den sekulära rörelsen som en fiende till den liberala, protestantiska, kristna svenska kyrkan. För så är det ju inte, tvärtom. Det finns ju då otroligt många beröringspunkter. Men det där föll väl både i god eller dålig jord, kan man säga. Det blev den här artikeln, jag vet inte om ni läste den, det var i Dagens Nyheter, som ju just var på det temat att nu behöver vi göra gemensam sak mot det som är det intoleranta i samhället och världen och i religionernas värld, och det extrema och det fanatiska. Och också att det är de frågorna som ni ställer, som många av Svenska kyrkans medlemmar också ställer och vill ha svar på. Hur förhåller det sig med saker och ting egentligen? Vad är rätt och fel och vad är sanning? Och den typen av svåra frågor. Vad tror du på? Och att där har vi någonting att lära av varandra. Katolikerna gillade det där. Men det beror ju också på att de i sina religionsdialogprojekt, som är något väldigt populärt inom Svenska kyrkan också, har med då motsvarigheterna till humanisterna runt om i världen, sekulära humanister, som är självklart samtalspartner i stora konferenser och så vidare. Det är inte lika populärt i Sverige, och Norge är ju också likadant. Så att, vad är skälet till att det blir en så negativ bild just nu av det sekulärhumanistiska, att det ses som något hotfullt i den här, de som har ganska mycket att säga till om i Svenska kyrkan? Det har ju att göra med det här vägvalet man har gjort. Och det är ett aktivt vägval, att det är religiösa grupper som är de som är intressanta, och vi tillsammans ska bli liksom någon slags gemensam kraft. Ibland kan jag tänka att det handlar om att liksom få någon slags lyskraft av människor kanske som kommer från sammanhang som är mindre sekulariserade än svenska. Jag kan uppfatta det ibland i religionsdialogen med islam, att man blir från Svenska kyrkans sida nästan så fascinerad av människor som har en väldigt, väldigt, väldigt liksom brinnande tro. Nu har ju inte alla muslimer det, men en del av dem man för dialog med inom Svenska kyrkan har det. Det finns ju, när jag pratar om maktskikt, så är det väldigt viktigt att komma ihåg att det finns också numera, och det har också utvecklats efter den här skilsmässan från kyrkan, eller mellan kyrka och staten, en väldigt toppstyrning i Svenska kyrkan. Som är ny, jag har ju varit präst väldigt länge,
det är nästan 100 år, i alla fall 25. Jättelänge sedan är det. Ja, jag har kommit som präst. Så jag har ju varit med ett tag faktiskt. Så det känns skönt att säga att man been there, done that. Ja. Och det var väldigt annorlunda i början av 90-talet faktiskt. Den här toppstyrningen fanns inte på samma sätt då. Man kan ju ha en föreställning om att kyrkan är bara ett auktoritärt ställe. Och så är det ju inte, utan den frihet jag som präst har att tycka och tänka och uttrycka mig. Det finns ju en teologisk liksom bakgrund till hela det lutherska, att människan är religiöst myndig, som faktiskt har utvecklat vårt samhälle väldigt, väldigt mycket, den synen på att frigöra sig från kyrkliga auktoriteter. Det tog ju 500 år ändå, men i alla fall, man, liksom, resan var på väg dit i alla fall. Och få ha en åsikt. Det är inte kyrkomötet som kan diktera vad jag ska predika för någonting. En enorm frihet, också opinionsbildande frihet. Men den har successivt faktiskt krympt. Och det har att göra med att man nu har mindre insyn från statens sida också. Mindre insyn i den demokratiska processen. Och att i ett sånt läge så uppkommer ett vakuum när man gör en sån jättestor förändring. Där det kan finnas utrymme för vissa grupper eller nätverk att ta mera makt, så att säga. Och det är vad som har hänt i Svenska kyrkan. Och det kan ju hända i andra sammanhang också. Så att det är väldigt toppstyrt. Det är mycket mer av att kyrkomötet har bestämt att så här tycker vi i olika frågor. Det är mycket mer att det här är Svenska kyrkans linje nu. Och det kan man ju tycka är en tydlighet. Men det är ju bara det att det gäller ju sällan teologiska frågor. Det är det som är problemet. Inte så här, den här kristologin, nu kör vi den här kristologin här. Utan det kan vara sådana frågor som har med miljö eller annat att göra, som ju är naturligtvis behjärtansvärda ämnen, men det är väl kanske inte det som man kan besluta om i ett kyrkomöte, hur präster ska predika om. Är ni med på vad jag menar? Ja. Så att det har blivit mer toppstyrt, och därför så är det också lättare för vissa linjer att få fäste i Svenska kyrkan idag. Och det här med synen på dialog med humanisterna är en sån linje som är mycket besvärande på väldigt många olika sätt. Eftersom, som jag sa, dialog är ju det som man talar väldigt mycket om mångfald. Fast det gäller inte just humanisterna. Så att det finns en rädsla för religionskritik. Den har ju i sig på ett sätt funnits länge. Den fanns ju också naturligtvis i de stora debatterna kring Ingemar Hedenius tro och vetande på 50-talet. Men om man tittar på de debatterna idag så var ju de teologiskt fullödiga på ett helt annat sätt. Det var ju faktiskt teologi man diskuterade. Och sen så är ju då historieberättandet om det handlar ju om att biskoparna gjorde bort sig. Nu har det kommit senare forskning som visar att de kanske inte gjorde bort sig riktigt så mycket de gjorde. Men det, ingredienserna i den diskussionen handlade ju också om att Ingemar Hedenius var så elak. Det kommer att vara så spetsig och jättejobbigt. Och det där finns ju idag också. Ungefär som att en spetsig argumentation per definition skulle vara en dålig argumentation. Så behöver det ju inte vara. Och det är också ett sätt att lägga ner en argumentation på något slags känslomässigt plan också. Att jag blir ledsen när du gör så här. Det är en sån här favoritsak. Mycket vanligt i kyrkliga sammanhang att man lägger det på en känslomässig nivå. Jag kan ta ett väldigt konkret exempel för att göra den parallellen. När Dawkins var i Sverige här, det förra året, så var han gäst hos Skavlan bland annat. Och då var en kille där som heter, nu tappade jag det namnet, jag har skrivit upp här, Flowers, va, heter han, Brandon Flowers, som är sångare i The Killers, ja. I alla fall, han är mormon, det får man ju vara, det får ju vara vad man vill här i världen. Och Dawkins gick på honom där och menade att det här med den här boken, det är ju fel, det går ju historiskt bevisat, så här har det liksom inte gått till, kan vi ju veta. Och den här Brandon blev väl då ledsen naturligtvis över det. Han kanske inte var beredd på det. Och Dawkins var väl heller inte beredd på att de hade så kort programtid. Så det blev väl som det blev det där. Men det intressanta var hur det, för den fråga som Richard Dawkins ställer är ju en sån här fråga som jag skulle kunna få. Ja, men det är väl inte Moses som har skrivit de fem Moseböckerna? Nej, är det inte. Och det är inte Petrus som har skrivit det första Petrusbrevet heller? Nej. Man vet egentligen inte vem som har skrivit vad överhuvudtaget. Nej. Man vet inte vad Jesus egentligen sa. Nej. Alltså för mig är det ganska som teolog väldigt, ganska okontroversiella
frågor. Så det är ju det så som varenda präst har fått eller åtminstone lärt sig under sin teologiska utbildning. Men det skapade en enorm aktivitet då. Jag följer ju mina kollegor i sociala medier. En enorm aktivitet kring hur fruktansvärd Richard Dawkins var och är. Och då som människa blir det ju då till slut. Och det är ju då typiskt va, att nya ateisterna håller på det här sättet. De har ingen respekt för religiösa människor. För det har man då inte när man ställer en sån fråga. Förvisso var den spetsig, absolut. Men det är ju inte en fråga som är ovan för en teolog. Det kanske var ovan för den här Brandon Flowers. Men det är ju ändå en intressant fråga. Om det nu går att visa att det här, om det går att visa att det kan inte vara, det kan inte ha, det här kan inte ha hänt. Vi vet att det här inte har hänt och du tror på det ändå. Hur tänker du då då? Nu fanns det väl inte utrymme för Brandon Flowers riktigt att utveckla det där, men det är ju trots allt en oerhört märklig reaktion att man, för det finns ju ingen av dem som blev upprörda då egentligen från svenskkyrkligt håll som inte skulle hålla med om frågans relevans som fråga egentligen. Jag menar, det är ju en fråga man kan ställa. Eller dessutom hålla med Dawkins. Jag menar, de skulle väl inte försvara en mormons historieuppfattning, eller? Eller när blev det så? Så att det var en oerhört intressant reaktion på hur det blir liksom någon slags fullständig vad ska jag säga, kors, det blir kors någonstans i hjärnan. Och det här tror jag har att göra med många saker, alltså att dels linjer man har bestämt sig för, en toppstyrning, ett samtalsklimat i den svenska kyrkan som är präglat av mycket rädsla och säga vad man egentligen tycker och sådär. Men det har också att göra med en generell samhällsfenomen, och det är att vi, den bildningen när det gäller filosofi, argumentation och teologi har liksom gått väldigt käpprätt, väldigt neråt. Och det känner ni ju igen. Det är väldigt svårt att föra liksom argumentationer där man skiljer på sak och person och där man skiljer på vad som är och vad som ska vara, bör och vara. Alltså såna här grundläggande saker är väldigt, väldigt svårt. Och det präglar också faktiskt en del av Svenska kyrkans approach. Istället för att vända på det och liksom verkligen ta tillfället i akt att föra teologiska diskussioner och ta sitt liksom ansvar i det, så gör man inte det, utan man reagerar på det här mycket märkliga sättet. Det var ju likadant när Dawkins var på den här vetenskapsdagen. Så skriver människor, både i dagstidningar och som inte var där i bloggosfären, att det var som ett väckelsemöte. Och du sa, jag var där faktiskt. Och jag har varit på väckelsemöten också, i studiesyfte, kan säga. Och det var det ju inte. Och att Dawkins är återigen så kall och så, men han talade ju om vetenskapen som poesi. Det gör ju för övrigt Ingemar Hedenius också. Väldigt vacker bild av vetenskapen. Men det här är liksom, och han är människor som då inte tror på Gud, är tondöva, de saknar någonting. Och också något moraliskt, eftersom man tänker sig att moralen har sin upprinnelse i någon slags, inte, jag skulle inte säga att moralen står i en helig bok, därför är den sann. Det är inte så, utan det är mer i någon slags argumentation kring någon religiös känsla eller upplevelse som är fördjupad av att vara människa, om man har en gudstro. Att man har liksom en djupare kunskap. Och att människor som inte har det saknar någonting. Och det är ju en väldigt dålig människosyn. Jag skulle säga att det inte är en kristen människosyn faktiskt. Att tänka så kring andra människor. Att de skulle sakna någon slags basutrustning. Och det där har jag tänkt på för er del. Att frågan är hur man ska bemöta det där. Kanske prata mer om mjuka frågor. Jag vet inte. Men alltså, att det där är ju en återkommande sak. Antingen att man inte förstår. För förstod man bara så skulle man vara troende. Det är en argumentationslinje. Man är så elak och spetsig, det är så otäckt i en annan. Men sen också detta med att man kan nog egentligen inte riktigt vara en god människa med moral om man inte tror på Gud. Och det är ju faktiskt en ganska skruvad människosyn och inte en kristen människosyn. Det är respektlöst. Så det där är ju mycket att bita i, men det är ju de linjerna man återkommande kör. Och det finns också en fixering liksom kring, man förstorar också. Det är också intressant, för dels kör man ju en linje med att humanisterna är så små, det är ingenting att bry sig om. Det är den ena linjen. Det är bara liksom, pff, så inget att bry sig om.
Men den andra linjen är då att det ni gör får så jättestort inflytande och alla kommer att bli humanister. Alltså det är något sånt. Så jag hade en konversation med en mycket klok docent som jag känner, jättesmart människa, som sa att var då väldigt upprörd. Det var någon av era kampanjer över det. Och det var ju så förfärligt och så fruktansvärt. Och så. Men det var väl ändå ingenting att bry sig om. Liksom. Och så, men varför är du så arg då? Vi lägger ner så mycket energi på det här då, om det inte är någonting att bry sig om. Det är väldigt intressant. Det finns någon slags hänga på projektion och demonisering. Inte minst du, Christer, har ju råkat ut för det. Och du och jag tillsammans också. Vad är vi? Vi öppnar portarna för främlingsfientlighet och hat och intolerans. Och, ja, upphov till världens onda, kort sagt. Och det är hemskt obehagligt att bli utsatt för det. Och hela humaniströrelsen har ju blivit det med den här boken Farlig förbindelse, höll jag på att säga. Det, vad är, Farlig förenkling, ja. Farlig förbindelse i en film, ja. Där man då vill liksom, kritik mot religion lika med främlingsfientlighet. Och det är någonting som man bara inte kan gå med på. Oavsett om man kommer från mitt håll då, som också är religionskritisk. Jag ser det som en av mina uppgifter att vara religionskritisk faktiskt. Både som forskare och präst. Det är jätteviktigt. Eller från er horisont. Man kan inte gå med på sån vulgär, oseriös, oanständig argumentation. Som att religionskritik är lika med främlingsfientlighet eller hat. Det är bara liksom, det kan vi inte gå med på överhuvudtaget. Och när jag säger att jag ser som min uppgift att vara religionskritisk, jag menar verkligen det. Därför att är det någonting som jag vet, så är det att religion kan vara en extremt destruktiv kraft. Verkligen. Det ser vi hela tiden i världen. Men det kan också vara en emancipatorisk kraft. Det har det ju också varit, rent historiskt sett. Faktamässigt kan man ju se det. I den lutherska teologin till exempel, som utvecklades så småningom. Också skolsystem. Det finns många ingredienser i det. Men eftersom religionen hade sånt inflytande, så är det ju viktigt då vilken religiös tolkning som gäller. Och den här religiösa tolkningen alstrade en del positiva saker. Och sånt finns ju inom alla religioner. Den goda sidan. Men det finns också den andra sidan som är väldigt destruktiv. Och när det gäller kvinnosyn, som är det som jag har sysslat med mycket, så tycker jag ju att det emancipatoriska för kvinnor i religionens värld, det är rännilar. Och det patriarkala är en ocean. Och det står jag för. Jag står för det som präst, jag står för det som forskare. Och för mig är det okontroversiellt att säga det, därför det är faktiskt sant om man tittar på det. Det innebär inte att inte kvinnor uppfattar religion som emancipatorisk, för så är det ju också. Men den är också en oerhört destruktiv kraft i kvinnors liv. Och i den här, och det har varit okontroversiellt och är faktiskt ändå, säger jag det i kyrkliga sammanhang, för jag är ute och föreläser mycket om det, så är det ganska okontroversiellt, fast även om man kanske inte vill säga det utåt, men jag säger det utåt och jag säger det här också. För om man tittar på hur det ser ut i religionens värld. Jag sa att religion är på väg ner, och det är det ju. Det är det ju faktiskt. Så är det ändå så att det som växer och har vuxit länge, jag tror du Christer satte det någon gång till Iran och Khomeini ungefär så långt tillbaka. Ja, att det har vuxit rent dels det extrema, men också de karismatiska rörelserna som man hittar till exempel inom delar av kristendomen i Sydamerika eller i Afrika till exempel. Även här, även i USA, i västvärlden. Och det där måste man hålla ögonen på. Att man har liksom väldiga motpoler. Dels sekulariseringen i meningen att människor kopplar loss från institutionaliserad religiositet, mer fokus på individen och så vidare. Det är liksom det som är, vad ska jag säga, mainstream skulle jag säga i världen ändå. Även om vi matas med väldigt mycket av dess motsats. Men det som växer i religionens värld är det som är extremt konservativt, karismatiskt. Och det är sprängstoff i religion, alltså det är verkligen det. Och när man pratar om att saker och ting bara är kultur bara, eller det har inte med religion att göra, allt ont som händer, så ligger någon slags underton i det att religion är per definition god, men så är det faktiskt inte. Religion är jättefarligt, blandat i en cocktail av en rad andra saker naturligtvis, som politiska ställningstaganden, fattigdom, utsatthet och vad det nu kan vara för någonting, va? Och religiösa ledare som utnyttjar sina positioner. Så att det här, den diskussionen om att det inte handlar om religion när saker och ting går åt pipsvängen, den är viktig att vi gemensamt tar, för religion är en viktig faktor, kan vara en viktig faktor när det går åt pipsvängen.
Och därför så är det jätteviktigt att föra teologiska diskussioner kring detta. Och det borde då Svenska kyrkan göra i mycket, mycket högre utsträckning. Att hjälpa till med sådana redskap. Att hur, man kan ju analysera religioner utifrån hur de ser ut med sitt apokalyptiska tänkande eller sina gudsbilder, sin människosyn. Och det är ju jätteviktigt med den kunskapen i en värld där just den typen av mera, vad ska jag säga, konservativ extrem religiositet växer. Och det är vi jättedåliga på i Sverige. Man behöver inte åka så långt för människor tycks vara bättre på det. I Norge eller i Danmark eller i Storbritannien till exempel. Och det kan jag inte utröna här vad det beror på, om vi ska skylla allt på den svenska skolan eller hur vi ska göra. Men faktum är att redskapen att diskutera såna här saker verkar många i samtiden ha tappat. Och då blir det de här förenklingarna och schablonbilderna som vi har. Kanske ibland av varandra också. Men Svenska kyrkan borde ta tag i en stor fråga. Hur är det möjligt att vi tror både på penicillin och Jesus Kristus, så att säga? Reda ut det, ta tag i det lite grann. Både en vetenskapstro och en kristen tro. Hur får vi ihop det? Hur får jag ihop det? Och då räcker det inte med så många KG Hammar och andra talar om att vi ska liksom bekänna paradoxer eller liksom tycka att de är fantastiska med paradoxer. Jag ser paradoxerna, men jag bekänner dem inte. Jag brottas med dem. Jag tycker det är svårt. Men man måste vara ärlig i det. Och där kanske ni skulle kunna hitta ett sätt att hjälpa till mer och få bort den här synen på er syn, att ni ser religion som någonting enkelt, alternativt någonting som ska utrotas ur samhället. Den anklagelsen har jag också fått, att jag då, eftersom jag pratar med krister, det är farligt. Oh. Så ja, att då vill jag utrota religionen från samhället. Och då så har jag sagt, men hur tänker ni nu då kring det? Jag är ju präst fortfarande. Skulle jag vilja göra det? Varför skulle jag göra det? Och varför skulle jag inte se religion också som ett bidrag? För det kan du absolut. Jag menar, det är ju historielöst att säga att religionen inte har bidragit med någonting i samhället. Den har ju bidragit till samhällsutvecklingen. Men har två sidor. Man måste komma ihåg det. Och kanske att ni skulle börja föra ännu mer teologiska diskussioner då. För att få liksom ett svar. Och inte köpa det här med att bara ni förstod så skulle ni också hänga med på Kristuståget eller vad det nu är. Och också stå fast i er religionskritik. Det är ett jätteviktigt arbete. Och sen inte låta den här känslonivån, det vill säga att människor blir ledsna när man ställer en kritisk fråga. Vi kan inte ha ett sånt samtalsklimat. Det funkar inte, för det blir inga samtal då. Man måste kunna prata om sånt som är viktigt utan att någon blir ledsen. Att religion ska vara ett område som man inte kan förhålla sig riktigt kritiskt till, som ska omhuldas med särskilda regler. Det är liksom inte argument som är sakliga, utan det ligger på någon helt annan nivå. Nu hade jag en hel del annat här. Jag hade tips då det här. Ja, nej, men det hade jag nog givit redan. Ja. Prata mer om mjuka frågor, det sa jag. Vad menar jag med det? Jo, jag menar att just den här människosynen då som jag avvisar, där man då menar att man ska sakna någonting om man inte liksom är inne i den religiösa sfären. Det kan man väl fundera på hur man skulle kunna bemöta det genom att visa mer av den typen av reflektioner. Ta initiativet att tala om livsfrågor, hur ni ser det, vad ni vill för någonting och vad det är att vara människa, och bidra till det samtalet ännu mer för att liksom ta udden av det där, att det är så att man inte kan reflektera på djupet över de frågorna bara för att man inte tror på Gud. Och så, för så är det ju inte. Det vet du ju allihopa. Nu har jag pratat ändå 5 minuter längre än jag tänkte här, och det har varit många olika spår. Jag har försökt att ge liksom större och bild. Jag har gått lite fram och tillbaka den där stora bilden och den lilla bilden. Ni får gärna ställa frågor och ha synpunkter.
tror du var först. Vill du gå fram så kan du göra det. Ja, tack för din inledning här. Staffan Gunnarsson heter jag. Jag tänkte på, det verkar som du både vill att vi ska ta mjuka frågor och samtidigt bedriva religionskritik, och det är ju två väldigt viktiga saker egentligen. Men det är väl balansen där som är viktig och hur folk uppfattar det. En del vill väl bara kanske se den ena sidan och sånt där. Men alltså humaniströrelsen är ju från början grundad ändå som en motvikt och alternativ till religion över hela fältet egentligen. Både vad gäller etik och kanske socialt ansvar och naturligtvis världsbild och allting sånt där. Så det har ju hela tiden ingått. Och därför kan man heller inte, man kan inte mötas hur långt som helst. Ungefär som socialdemokrater och moderater inte kan mötas så långt som helst. Även om man kan respektera det demokratiska samhället och sådär. Men jag tänkte på en annan sak som är mer internt i kyrkan och som inte handlar om humanisternas kommunikation. Det är, du sa att man är rädd för religionskritik och att folk inte har gudstro. Men ändå är det ju så att om vi tar de sociologiska undersökningar som görs på det här området så är det ganska klart att det alltid brukar hamna någonstans mellan 25-50% av svenska befolkningen som är ateister och agnostiker. Det betyder ju att långt över 1 miljon av kyrkans egna medlemmar är ateister. Mm. Hur hanterar man det och låtsas man inte om det? Eller tycker man egentligen inte det är viktigt vad man har för livsåskådning och syn på gudstro eller inte gudstro? Eller hur hanteras de frågorna? För jag tror humanisterna ser allvarligare på det. Om vi upptäcker en medlem som skulle börja tala om till exempel horoskop och slagrutor och sånt där, då skulle vi nog ta tag i det. Speciellt om någon yttrar sig å våra vägnar, så att säga. Det skulle vi inte acceptera. Man skulle vara tvungen att ta det problemet. Men här verkar det inte vara så egentligen. Det är en väldigt, väldigt dubbelhet i alla fall. Först ska jag säga att det är rätt uppfattat att både det religionskritiska och sen också fundera över hur man kan bemöta den här människosynen där man tänker att det fattas någonting hos de som inte tror på Gud. Båda de sakerna tror jag är viktiga att ni tänker på och gör. Alltså det som du säger, det är väldigt dubbelt, och jag kan ju se en utveckling i det. När jag började i början av 90-talet så handlade det ju väldigt mycket om de som var tvivlare. Det gör det också fortfarande på församlingsplanet. Alltså det är den här, det finns en väldigt glapp mellan liksom den överbyggnaden och liksom församlingsplanet här också. Där tror jag att man tar den frågan på större allvar kanske. Men i alla fall i början av 90-talet så var det ju så att det var det som var frågan, om att försöka hitta ett språk där man kunde formulera sin tro på ett mer liksom öppet eller begripligare sätt och så vidare. Det var väldigt mycket i fokus. Och då handlade det ju väldigt mycket om att visa att även om man var kristen var man normal liksom, och människa och sådär. Men sen har verkligen det där svängt alltså. Så att jag tror att idag så är det mera fokus på att vara liksom på samhällsansvar, på sociala frågor, vilket är viktigt naturligtvis också. Politiska frågor, det kan man ha synpunkter på om kyrkan ska hålla på med överhuvudtaget, naturligtvis. Och mindre av den diskussionen kring sökare, tvivlare. Så det där, man har tappat det lite, men det har inte alltid varit så. Och man tycker medlemmar är bra och de betalar i stort sett. Nu raljerar jag lite, men på församlingsnivå så möter man ju naturligtvis den frågan kanske mera, tar tag i det mera, men generellt så verkar man inte bekymra sig så mycket om det utåt i alla fall. Har det med den här dubbelheten också vad gäller att vara bara ceremoni och traditionsleverantör så att säga och att verkligen ha ett innehåll där, så för den debatten dyker ganska ofta upp också. Ja, verkligen. Och man kan ju också, riktningen just nu handlar ju väldigt mycket om att vara att ta samhällsansvar, att vara ta socialt ansvar, att vara politisk. Alltså det är mycket den riktningen nu som det handlar om, och vara en folkrörelse liksom bland andra folkrörelser. Men det är ju inte riktigt uppdraget, säger ju då en del röster inom kyrkan, men det var väl inte tanken. Tanken var väl att föra ut kristen tro, och hur gör man det i en sekulariserad tid som har varit sekulariserad väldigt, väldigt länge. Så jag tycker den frågan är mindre levad idag än för 25 år sedan, den fråga du ställer. Ja, och sen Alice. Ja, tack Annika för ett väldigt trevligt anförande. Min fråga ansluter nog till Staffans faktiskt en hel del. Om jag förstår dig rätt så skulle du alltså vilja
vilja att Svenska kyrkan var tydligare med den kristna identiteten och samtidigt också bejakade de frågor där man faktiskt är överens med den sekulära rörelsen. Och idag så gör man tvärtom, så att säga. Man är inte tydlig, men man är tydlig med en sak, nämligen att man tar avstånd från den sekulära rörelsen. Men då undrar jag, är det ändå inte så att om man ser till den strategiska frågan att behålla medlemmar, alla de här kulturkristna som du nämnde och som ni också nyss pratade om, är det ändå inte så att kyrkans strategi här ur det perspektivet är riktig? Alltså är det inte så att om man gick på din linje så skulle man faktiskt förlora väldigt många medlemmar? Och hur ser du på det? Det är väldigt viktigt det som du lyfter fram. Och jag skulle vilja säga då att man måste ju vara sanningsenlig, så att säga. Att man får ju, om man nu vill förändra den här stora rika kyrkan till att vara mer av en samhällsaktör på olika sätt, där det är liksom någon slags allmänt, vi tycker om varandra, ja, eller står för mänskliga rättigheter, det är ju jättebra, så att säga. Så får man ju kanske kolla av det med de som, även om de är kulturkristna, så att säga, så är det ju så att man förväntar sig att kyrkan ska stå för sitt budskap. Och nu menar ju inte jag stå för sitt budskap i en liten ask så där bara, utan för den diskussionen att man är ändå en kristen kyrka, vad betyder det för någonting, eller betyder det någonting? Och då klart att man, om man skulle vara tydligare, det innebär ju inte att man inte får gå in i en kyrka om man inte bekännade troende, det är inte så. Men om man ändå förde mer av de teologiska debatterna och mindre av det här allmän moraliska, så är det klart att det kan vara en annan medlem som skulle tycka att nej, men det här är ju för kristet. Men det finns ju också de som lämnar Svenska kyrkan av det skälet att man tycker att här är det bara, här håller man på liksom med dans i kyrkan eller yoga, och det är ju jättebra, men liksom, det gör ju alla andra också. Eller att man har gratis stora kulturevenemang som faktiskt konkurrerar ut en del andra som ska ha kulturevenemang, eftersom man har så mycket pengar på vissa håll som man kan göra så. Så att det där är ju väldigt dubbelt. Så att jag tror också att det är en avläsning av tiden som är fel. Jag tror att tydligheten även skulle uppskattas av människor som är sekulariserade. Det skulle uppskattas av er till exempel, som är sekulära humanister. Men vi skulle ju inte gå med i Svenska kyrkan för det. Så nej. Frågan är, skulle de förlora medlemmar? Ja, det tror jag. Det tror jag, men de förlorar medlemmar idag också på grund av motsatta. Men jag tänker att med tydlighet menar att man måste ha någon form av ärlighet och vara sann i förhållande till sitt uppdrag, även om man inte behöver definiera uppdraget oerhört snävt. Så man kan inte bara göra om det här utan att liksom ha med medlemmarna på tåget. För vi har ganska kraftiga medlemstapp. Tack. Får jag säga snabbt på att det är tre frågor nu. Det är Ellis, Christer och så är det Carl Johan. Vi får nästan sätta streck därefter. Jag tänkte fråga dig, Annika, kommer du att vara kvar någonting här över lunch eller så att vi kan diskutera mer med dig? Ja, men det kan jag vara. Så att det är jätteroligt i så fall. Vi får nästan sätta streck i debatten efter det, tror jag. Som sagt, för sen har vi fikarast. Ja, det var jättebra, Annika. Tack. Mycket att tänka på. Jag vill be dig ge en kommentar om en företeelse inom socialdemokratin. Sen massa år tillbaka har funnits en sidoorganisation som hette Kristna Broderskapet. Och för tre år sedan, samma år som ni skrev debattartikeln som väckte kraftiga reaktioner, så gjorde de om. De grupperade om tillsammans med muslimer och judar och andra till Socialdemokrater för tro och solidaritet. Och det föranledde att jag tillsammans med Desiree Liljeval, som då var ordförande i Humanisterna i Kalmar och socialdemokratisk riksdagsman, skrev en debattartikel i de två veckotidningarna Aktuellt i politiken och Stockholms-tidningen som S har. Och det väckte våldsamma reaktioner, för vi ifrågasatt varför går man ihop? Man har inte någonting gemensamt annat än den här
Guds tro, men man hade så mycket som inte gemensamt, och det är olika gudar och så vidare. Och man blev väldigt förbannad på oss, och vi fick de här hemska reaktionerna. Och nu skriver jag en motion till partikongressen i Västerås i maj nästa år för att ifrågasätta att de har en särställning i partiet. De får gärna vara en förening, precis som vi har massa olika invandrarföreningar, fackliga föreningar, olika områdesföreningar, men inte har den särställning de har. Det kommer att väcka mycket reaktion också. Och jag vill bara be dig kommentera den här fenomenet. Är det bara att de har en gemensam fiende i oss sekulära humanister? Eller finns det någonting annat? Jag förstår inte hur de är förenade. Nej. Det där är jätteviktigt, och tack för dina goda insatser i det där. Alltså det där är ju ett exempel på det jag menade med vi religiösa ska hålla ihop. Och då ska man ha klart för sig att det finns en politisk koppling här också, för det socialdemokratiska partiet är ju det största partiet i Svenska kyrkans kyrkomöte fortfarande, trots, alltså det är en fullständig anomali, man har separerat sig från staten, ändå har man politiska partier. Det är Centern, Socialdemokraterna och Sverigedemokraterna i kyrkomötet fortfarande. Så att den agenda som Socialdemokraterna driver i kyrkomötet är faktiskt satta av partistyrelsen, Socialdemokratiska partistyrelsen, vilket ju är en fullständigt absurt, alltså att man gör. Så att det här, när jag säger att den är toppstyrd och när jag säger att det finns en linje här, så finns det också sådana kopplingar, alltså till Socialdemokraterna som är det största politiska partiet i Svenska kyrkans kyrkomöte, vilket är problematiskt när det blir så här. Och att det där har jag ju också kritiserat väldigt mycket, varför man tycker att man har varför man vill gå in och ha ett djupare samarbete med människor som har en väldigt, väldigt traditionell eller konservativ eller ibland radikal i ordets negativa mening religiös uppfattning, som ju har hänt med broderskapsrörelsen, med muslimer inom Islamiska förbundet till exempel, som har en syn som går emot väldigt mycket av det många av oss tänker. Sen är ju inte Islamiska förbundet representativt för alla muslimer, det är ju väldigt viktigt, och det där är också ett problem när man gör anspråk på att vara det. Och jag tycker det är jättebra att du skriver om det och att du formerar den här motionen också, för det man gjorde var ju också att ta bort formuleringen om att bejaka homosexualitet. Det fanns en sån formulering som broderskap hade, och det tog man bort då, och det är ju fullständigt oacceptabelt. Och det visar ju den här kompromissviljan. Jag skulle kunna ha tusen sådana exempel inom religionsdialogen i Svenska kyrkan, där man gör den här typen av kompromisser då inom världens mest progressiva och liberala protestantiska kyrka. Så att jag vet inte om jag riktigt svarade på din fråga, men det där ska man ha ögonen på, verkligen, vad man håller på med där. Två korta frågor, Annika. Eller först en kommentar till Staffan bara. Det är naturligtvis så att vi kan ju aldrig ha samma livsåskådning i filosofisk mening, men i moraliska sakfrågor kan vi givetvis komma fram till samma sak, och då kan vi också samverka mellan livsåskådningarna och göra gemensam sak. Så att man måste ju hålla isär, tror jag, de två perspektiven. Men två korta frågor till dig, Annika. För det första, så i den här stora idédebatten som blev mellan Lena Andersson och Antje Jackelén och dunbolsterteologin, så man anar ju i det du säger att du står närmare Lena än Antje i de frågorna, och jag undrar hur... Jag håller med Lena. Ja, du håller jag med skrev Lena, om det. Till och med. Ja. Hur bemöts du internt inom kyrkan när du gör det? Det är det första. Idag så har de väl givit upp kanske lite grann, men det har varit en ganska tuff resa, och som jag var på ett plan ganska oförberedd på, eftersom jag har varit i kyrkodebatt i 25 år, så var det liksom, att skriva med dig till exempel, eller att gå ut och hävda att ja, men det hon skriver är ju faktiskt sant, jag känner igen det, den interna kritiken finns också om dunbas och teologi, eller gå ut i andra frågor som inte då är riktigt i linje med det som man har bestämt i linjen. Det har naturligtvis ett pris, men det vet ju du. Så är det ju. Så att det har ju ett karriärpris och sådär. Om man nu är intresserad av det. Den andra korta frågan är ju följande då, att Antje Jackelén brukar ju inom kyrkan framhålla som liksom oerhört intellektuell och väldigt duktig på det här med religionens relation till vetenskapen och sådär. Och
jag delar inte riktigt den bilden. Jag tycker hon är ganska överskattad på det där. Men sen slog det mig att man skulle ju kunna anlägga ett annat, helt annat perspektiv på Antje Kilén. Och då är hon ganska begåvad. Nämligen, hon kanske bara ser sig som en företagsledare som ska värna sina marknadsandelar. Det vill säga, hennes mål kanske inte är innehållet, utan det är marknadsandelar. Det vill säga att behålla så mycket medlemmar som möjligt. Och då kanske det är helt rätt strategi att vara så diffus som möjligt. Så att människor inte reflekterar för mycket, utan bara förhåller sig till kyrkan som någon slags fjärrvärme liksom. Eller mysfaktor. Och så i någon mening kanske hon gör hon kanske gör rätt ur ett sånt, ur ett marknadsperspektiv. Det är naturligtvis ganska cyniskt, för då offrar hon innehåll till förmån för marknadsandelar. Men tror du att det kan vara det som är hennes strategi? Ja, det anknyter till det du, Sören, som jag där just det här att det är på det sättet är en rätt strategi. Ja, tanken har ju slagit mig att man vill ju ha kvar makten och positionen. Och den har man tack vare sina pengar. Ju. Och sen också sin goodwill. Och jag vill också säga att på församlingsnivå så är ju det här en helt annan organisation där man gör väldigt, väldigt många bra saker för och med människor och så. Men jag tror man måste tänka marknadsandelar kan man tänka. Man kan tänka makt. Man kan också tänka, man måste också tänka politik. Måste man tänka. Man vill ha en politisk maktfaktor i det svenska samhället. Och det har accentuerat och accelererat. Så att jag tror nog inte att det är cyniskt att tänka så. Sen tror jag naturligtvis att människor gör saker och ting för att de har goda, känner att de gör bra saker. Men jag tror att man kan absolut tänka så också. Jag har två olika frågor. Den ena generell. Om man är religionskritisk i Sverige så är det lite svårt, för de här prästerna är ju så snälla. Och man kan ju hålla med om det mesta. Det stora kontroversen, kvinnor gick ur kyrkan därför att det var kvinnofientligt och homosexuella. Så att i stort så är de här moraliska frågorna är vi inte oense. Men för mig är ju liksom det globala perspektivet, det är ju det där man visar religionens fruktansvärda konsekvenser. När vi ser extrema då islamiska staten, men överhuvudtaget stora delar av världen där religionen är grunden för hela en politik som leder till dödsstraff och hugga händer av sig. Jag förstår aldrig liksom att ni inte känner större solidaritet med andra troende. Ni har ju en gemensam alternativ världsbild att grunda på externa krafter som så bra visades här. Men det verkar som man inte alls bryr sig om det. Man känner ingen gemenskap med alla troende. Världen uppdelas i sånt som tror på som du visade bilden här, de här icke... övernaturliga krafterna. Ja, den frågan om solidaritet är viktigt för mig. Ja, men jag tror ju att det är så här att även om nu, jag ska svara på din fråga, för den är jätteviktig, men även om det nu är så att linjen är just nu att vi religiösa ska hålla ihop, så är det ju faktiskt så att i skarpt läge är det ju på det viset att religiösa människor skiljer sig ju väldigt mycket åt i sin på väldigt många olika sätt, och att jag skulle vilja säga att Svenska kyrkans präster och biskopar faktiskt delar världsbild, kunskapssyn mer med sekulära humanister än med karismatiska eller väldigt extrema religiösa inom olika religioner alltså. Men och det kunde vi nog prata om för 10-15 år sedan, så var det, men idag har det förändrats, och känner man inte, alltså du menar att skulle man liksom på något sätt då, genom att man är religiös så har man också den världsbild som gör att saker och ting bara kan man behöver ju inte ha en totalitär syn på människan eller auktoritet för att man är religiös, och i många sammanhang där det verkligen går åt pipsvängen så handlar det ju om en apokalyptisk syn på tillvaron, en väldigt stark auktoritetstro och så vidare, va? Och det religioner utvecklas ju liksom också, och det finns inom alla religioner en risk
för extremism och en möjlighet till emancipation. Alltså det skulle jag säga. Jag vet inte om det svarar på din fråga. Men däremot med solidaritet med kristna i världen har väl Svenska kyrkan varit väldigt dålig med, som ju då är utrotningshotade på många håll. Men som vi då väldigt sent har börjat att tala om. Att det är den grupp som förföljs mest för sin övertygelse i världen idag. Men det är ju lättare att förstå att man ställer upp för trosbröder och trosystrar än att man ställer upp för människor med en gemensam livssyn. Men min andra fråga, det är ju som handlar om verkligen kyrkans inställning. Jag har skrivit en gång om detta märkliga förhållande att det finns en enda organisation som rekryterar spädbarn som medlemmar. Jag har liksom tänkt, socialdemokratin och andra partier har ju så stort bekymmer med medlemskap. Jag har liksom ifrågasatt varför ska man inte införa denna utmärkta modell som innebär att man garanterar, som ni gör, ett stort antal ungdomar som ganska omedvetet bara står kvar i denna kyrka. Jag tycker alltså att det är en grundläggande fråga detta att man rekryterar spädbarn och binder dem för lång tid. Och det har aldrig någon, jag gjorde en skrev en artikel, kom aldrig ett enda svar på det. Jag tycker det är så grundläggande. Alltså, man talar så mycket om att kyrkan ska vara demokratisk och partierna ska blanda sig i, och så stöder man en så djupt odemokratisk organisation som rekryterar spädbarn. Och är stolt över det. Alla de siffror du nämner, det inkluderar alla spädbarn och alla ungdomar som sitter kvar i kyrkan bara för att de inte upptäcker att de betalar skatt. Det är ju en stor, det är en fråga som diskuteras, kan jag pigga upp det med, inom Svenska kyrkan, hur man ska göra med det där. Alltså att man döper spädbarn är ju en teologisk fråga, men sen är det ju en fråga om medlemskap. Tidigare så blev man ju medlem när man föddes, så att det har ju då ändå blivit någon slags, nu är det ju knutet till dopet. Men det är klart att man kan tänka sig en situation där man döper sina barn och sen får man sen när man blir vuxen ta ställning till om man ska vara medlem eller inte. Alltså det vore väl naturligt, men så att det diskuteras, och det är ju också så att man är ju orolig också för det tappet som kan bli då med ungdomar och så vidare som kommer på det här. Så att det är klart att det är en kvarleva av ett annat tänkande. Men hur man ska komma till rätta med det och när, det vet jag inte. Men diskussionen är levande. Och självklart är det så att människor ska välja. När det gäller dopet är det ju en teologisk sak där föräldrarna väljer. Och det är inte heller någonting som är skadligt. Och tror man inte på det så händer ingenting. Nej. Så att det är liksom så. Ja, men det handlar ju om väldigt konkreta ting. Det handlar om massor av pengar. Ja, ja, ja. Föreställning, ja, ja. Att man är stolt över att ha spädbarn som medlemmar. Vilket ni är. Jag tror att Svenska kyrkan har en ganska tuff resa framför sig.